Ja, så har vi finnet Sonnard og Inga etter til bord her. Kan du også mer spurt til først, Anfri? Hva er helt om hese bord? Øyla godt, det er helt stottligere. Det er forferdelig stottligere. Hvordan var det nå å hitte der til først for det, eller du hittar laga? Ja, jeg kjenner Sonnard dere minst fyrtiden arbeid, før jeg bjør sammen ved Svein kommer. Hvordan er så hittat der at sendingen til å se at du har sunna meninger om alt? Ja, nei, jeg vet ikke, det er øyla stottligt, øyla spennende, ja. Øyla stottligt så høyre til at ikke slett skjer havna med over til det beste av øppene. At han var at man så här är Uruguay ända. Jag missar målen nu tag. Hanna med så bunden är en som smaddranger så jag kan inte komma tatt där. Inte kvärt helt om man säger som Björn. Hur ser så han kör någon? Fantastiskt. Jag såg han det då som också säger ut det helt man 20 år gammal så att där. Jag stått lite. Öde stått lite. Positivt i rush. Så man kan se om det. Ja, det är otroligt att ha en man ser så flott en bandakon besynna sig. Hon säger hon är för till på 4 miljoner. Ta är man och det bandakon ta allt. Ta är man nog så ruik bandakon allt och kropp och utstrålning och såna. Allt. Tid nog så tid har imiska meningar och tid nog så osand och tid samt om näka hade lagt mest att tid samt om näka som det säger sant någon inte? Ja, vi är öll tror samt om att havnen är paradis. Och jag vet att vi så att snacka att för Johan och till runt i att hålla mot men jag vet det är så att de älskar komma till havnar. Det är ta fullt ta liv av det ordentligt. Du sa det gott då? Ja, jag blev 20 år yngre det så. Ja, hej så. Nu har det varit som sändning i några veckor. Kände du från annan åren? Har du någon tid från annan? Nej. Angående. Men jag ser inte sändning i fjör allt, ja. Vart så så vi fjör. Jo. Ja, så att talliga man lejer Lunda varska som är här. Jag vill inte längt innanför sjönbars, men så fan om man ska veta att vi är så att sjönbar på här är inte några välja. Fräkast då. Inte har vi hört också om till att du är i Norge Klaxvik nu Farnevik, Vi kör huchen. Ja, men det kommer så nu kommer det höstkväll då och men är bänge för att jag ska klippa några nägg vid sändning det var rätteliga bärsöj när alltså. Jag såg det Jan Sonnar han har i alla fall inte sändning nej. Nej men så ska det hårstagar då jag säger där som säger Jan ja. Så känner du nej men man ser angler tack så. Nu har det skrattekon och peka av allt det som är skevt och som är galet som måste vara bättre. Kvart hålla det är gott i förrän. Allt att och kunde då sitta och ta sig så där. Att man verkligen har friheten. Att man kan säga sina meningar. Just om det kan ske något som att han för det ska totla till. Tamoteum. Och grejer bara så går så forskjelligt. Det är verkligen gott. Så när borsa från med packa någon vad annat gott är det för? Jo, det är gott för. Det är gott för. Det att folk i förrän är otroligt flott och fitt och kvinnor och män det är flott folk i förrän. Och åtgärderna är flottar och vad ska man vet är så jävla sjukt för att gränja. Måste vi tackla oss Japan för en vecka sedan. Det var flott land, det var det inte. Och Kim och Calvel, vi är det pillsvärt, vi Kim och Calvel. Vi dansar, vi är frärt och Calvel. Alltså, vi är glada, vi är tacksamma alltså för hundarna. Alltså. Inte vad säger du? Ja, jag säger som sånnar där vi ska vara tacksam för att vi är föringar till att jag vet att förjar är Eller inte möte inte. Okej. Förjar är simpelt en Hampsens mest fantastiska land alltså det är det. Och här är så några möjligheter innanför allt med himmel gör alltså att det är obegränsat och vi har det raskaste folkasläge som kunde allt. Han där vi drar nötte till att prata om ärmar ordentligt ta någonstans ser man hur fantastiskt det är. Vi hoppas det är om inte allt för länge tid.
Men det har varit till finnas det så kunde ju också där bo nära sen och den i havn och i färjan. Nej, i havn sa det, ja. Nej, det kunde bestämt sig. Alltså, man kan alltid färre också några månader. Det är släkt inte alla, men det här är det bästa att vara. Helt säkert. Ja, för att vi tar av Janne så satt jag att det är inte orsak att vara diplomatisk. Man ska säga det som det är. Efter samtidigt har man då, man ska inte vara för diplomatisk. Helt vara brest ut av det som man är på hjärsta. Ja, det här jag har gjort allt inne. Jag tar så bara från hjärtan. Vad är det bättre då? Kan man inte vara sin runt där, Jank? Eller ska man helt säga det som det är? Jag har alltid att det är bättre. Inte? Du, alltså, jag ska säga det helt ärligt. Hvis vi öll får säga det så som det är, så råknar vi öll att rått om bäg och det var god. Milt sagt. Vi har skitfullt av öll lorst i eisen i mitten av det fantastiska. Pedofiler och färnaskaber och länga banar. Alltså, men det är ju verkligen. Nu är en bok att komma ut. Jag vill längst komma skitfull av sådana bögrund ut. Vi någon av fölkje, simpelthen, av reivar hålen som förpestar samhället. Ja? Malborg det kan fantastiska samhället. Ja. Malborg det han är rätt på en fram det banna så gör man men det lägger det joy det hör det efter. Att det banna så synd du görst. I halt inte ska ligga bara som Monald. Han är realiga person och har makt uttalelse och hur är det ta mer om bakgrund. Han är komplex att toy alltså som hon säger om man är sumpa och vaje och upp och ner fåglar. Han skall så stävla ber han är. Han är inte han är. Han vet han är. Så kan han tvattla och tack för det klappa. Ja, här är. Ja. Ja. Inte du fort är vet du gott, men du tålda. Ja. Som sagt, jag har Brian Rick och jag har en första höttel hela att vi som såna säger så det är ingen nog. Höttberg och så. Jo så kan man stå, det stämmer inte att det här sitter här brukar det. Du är fast kvittar här på vad. Det är så. Här ska hötta vi snilla, hötta vi så. Ja. Här harst du. Oj, jattlar. Här harst du. Inte som älskar havna, inte en kleiver som att han. Inte en kleiver. Så kan jag anka det stolen inga sen det klappas inte finkan, ja. Det känns inte. Tack för det. Det är månaden mellan norrgar och så barnakona ur sumpa. Vi tar fast vi jag. Då är det så är det fast rätt. Vi det fast vi jag. Så inte du måste och säga men du måste bara svälja det som säger det passar som du säger. Nej. Jo, Anna visst du fortsätter så ringer det bildstinen sen väg mätter. Han sa att jag ska nog ha det så. Nej, vad ska det chatta oss ner man bannar kanske några ägg så då. Jag hade det visst lätt att banna och man röner inte banna det bottnet till stigar så där men och det blir man alltså simpelt nästan desperat vi får såna meningar alltså tror att det är så näck så då att det är vi skulle vara hampelig alltså man är via kött och så hampeligheten i såna alltså det är desperat när man för banna man manglar simpelt en år alltså